annat än en G17 som är helt paj. Men det går att lösa. Jag måste försöka googla fram några spel som jag var på i Skellefteå i Ursviken. De hade ju en gammal nedlagd fabrik där vi var och spelade på. Det var ju värsta Stalingrad-känslan. Ja, det måste vara jäkligt häftigt. Ja. Om det bara fanns någonting här ute. Ja, men då sätter vi igång briefingen då i tron om att alla som ska vara här är här. Så behöver vi inte fördröja lidandet länge till. Välkomna till Red Flag 94-2. Det här är alltså då uppdrag 8, anfall i sekvens och mindre snack om fotboll, mina herrar. Jag vet att ni vill diskutera Sveriges chanser mot Brasilien imorgon och vi har samtalat med våra värdar om att nästa uppdrag förhoppningsvis inte ska överlappa med den matchen. Betoning på förhoppningsvis. Nu utlämnet till fråga. Dagens attackuppdrag kommer ske mot den sista operationsbasen som fienden har på gränsen till det allierade landet. Där finns främst mindre helikoptrar samt byggnader som huserar staber, baracker och vapenförråd. De är skyddade av luftvärn om än ineffektivt sådant. Uppdraget kommer ske i vågor. Första vågen består av Pontiacs Eagle-plan som kommer skydda israelerna. De sistnämnda kommer slå ut alla sök- och målradaranläggningar de ser för att göra vårt uppdrag något enklare. Enfield 1 kommer flyga in först. De kommer slå ut fiendens luftvärn av typ ZSU-57 med hjälp av Robot 75. De behöver inte slå ut alla utan tillräckligt många för att nästföljande förband ska få det lite enklare. Enfield 2 flyger in därefter. De anfaller byggnaderna med hjälp av planbombning, det vill säga bomber med fallskärm. Enfield 3 och 4 kommer flyga in sist. De anfaller helikopterplattorna med attackraketer. Enfield 3 väljer vänster platta. Enfield 4 anfaller höger platta. Så att ni inte skjuter på fel platta. Beväpning är två stycken balkar med uppdragsvapen. Det vill säga två Robot 75, två stycken balkar med bomber, två stycken balkar med attackraketer. Ni förstår gigget. Navigation och allting sånt. Ingenting konstigt på den punkten, utan det är samma brytpunkter som vanligt. Vi kommer visserligen starta självständigt, men Enfield 1 startar ju då rimligtvis först. Färdplanen, vi ska flyga rätt långt idag. Vad jävla. Målet är lite längre bort än det brukar vara. Och dessutom skyddat av luftvärn. Och vi har också tron på att fienden kommer skicka upp jaktflyg. Jaktflyget och de luftvärnsställningar vi kan möta på vägen kommer israelerna och amerikanerna ta hand om, förhoppningsvis. Men de ger inga löften. De kommer göra sitt bästa helt enkelt. Vi beräknar att fienden har mellan 12 MiG-23 till 8 Fulcrums. De kan sätta in vilken blandning som helst av detta. Grupper kommer vi behöva justera lite. Hur många från Enfield 1 har vi här egentligen? Nej, det är bara jag ur ursprungliga. Okej, så Vision har vi här. Har Cortexus. Då kör du Enfield 1 då. Får se, och sen så har vi folk för Enfield 2, Enfield 3 och Enfield 4. Så fyran har fyra pers. Okej. Alltså om så några av Sonic eller något. Vi skulle faktiskt kunna plocka Biscuit och Sonic skulle kunna flyga Enfield 1 i såna fall, så vi kan få en full Enfield 1 i såna fall. Yes. Okay. Så ni fyller upp den flighten, så har vi två attackraketer på Enfield 4. Får se, hur många har vi på Enfield 3? Har vi två stycken där? Skippy och Rabbit? Det är tre. Okej, ni är tre, bra. Ja, men då låter det bra. För två attackraketer borde definitivt räcka för helikopterplattorna.
Sen så gruppchef för Enfield 1 blir då Vision. Så han får ta den smällen idag. Men i övrigt så reglerna är de samma. Om ni inte kan dem vid det här laget så tänker jag inte återupprepa dem. Poängräkningen är lite annorlunda idag. Jag sa att jag skulle bli betydligt mer elak med mina poäng och då har jag ändå gjort den här poängräkningen snällare. Det var nämligen så att andra punkten här skulle från början ge minuspoäng. Men sen så kom jag på att det skulle vara för elakt ifall någon blev nedskjuten. Så Lincoln Airport räknas inte längre som att ta planet säkert hem. Du måste ha tagit det tillbaka till Nellis utan mellanlandning. Och jag ska vara helt ärlig, jag vet inte om det är möjligt. Det får vi se. Det upptäcker vi. Precis. Men som vanligt så är det så att om gruppen slutför uppdraget får varje medlem i gruppen en poäng. Och det innebär att de som tillfälligt har flyttat till Enfield 1 då får poäng för Enfield 1:s uppdrag. Och hur vi ska räkna Enfield 1 när det kommer till uppdragets slutförande, det är en öppen fråga, men jag kommer se det som att så länge när jag har slagit ut några luftvärnskanoner så kommer det vara klart. Jag kommer inte begära att ingen blir nedskjuten av luftvärnskanonerna. För att det är en utopi som aldrig kommer hända. Spawnship redo. Sätt redo. Gott så, jag behöver inte ens fråga. Stå på bromsarna. Zon 3. Enfield 3 linear upp på bana 03 vänster. Roterar. Enfield 2, airborne. Enfield 4, tar 03, right. Och max släckt, vi går mot bilfotet. Vår medlem här, han ska binda om pjäxorna lite snabbt här bara, sen så startar vi. Vi tar lite höjd upp till brytpunkt 2, vi försöker flyga lite vänster snål så vi tar den poängen också. Ja, det ser jättebra ut med slipsen än så länge. Shooter Pagan kan gå in mot målet nu.
säga uppfattat. Ta med mig tjänster i. Alliance till 2, anfall efter eget huvud. Men förvara innan ni... Spår kan gå in mot målet. TET kan också gå in mot målet. Jag uppfattat Rabbi, starta musiken. Ni behöver bränna lite bränsle för att få upp siktlinjesindikatorn och allt det där för bomberna. Mach 08 eller? Mach 08, Mach 09, så det är bränna lite bränsle som gäller. En fil 3, flygriktning 230 tills ni är 55 km från målet. 20 km från målet. Har inte fått upp symboliken ännu. Jag har målet i radar. Jag har målet visuellt, jag går in. En fil 1, flygriktning 130. En fil 4, IP. En fil 2, bomber iväg. En fil 2, 1, bomber på mål. Attackraketer låg på höger platta. Shuri bekräftar andra salvan attackraketer gick på höger platta. Fagan observerade någonting som exploderade i luften. Sätter ni henne nu? Two, one, på marken på Nellis.